Både när det gäller politiker, kungar, drottningar och författare och andra kulturarbetare. Men det händer också mycket mer i detta hus än att kommunfullmäktige träffas. Staden beslutar ju om många angelägenheter som gator och skolor och omsorg och om kultur och mycket mer. Och det gör man i olika nämnder i den här fastigheten. I kommunfullmäktige som träffas här var tredje vecka så är det 101 ledamöter. Har vi byggt och format en av världens vackraste men också framgångsrika städer. Därför är jag också tacksam över att ni valt att leva och verka i Sverige och i Stockholm. Många olika livsöden har fört er hit. It's the day I will feel relief. I pray from my heart, yeah. But how can I trust you? Relax, friend, just relax, friend.